allihopa! I den här videon tänkte jag göra en haul, nämligen så här, jag har köpt hem lite grejer, skräll. Och jag är så nöjd, alltså jag tror inte jag har varit så här nöjd någon gång av att beställa hem grejer. Det är lite från Nelly, och sen har jag fått lite grejer från min mamma, men hon har varit på ett så här rehabcenter i Värmland typ. Och där köpte hon lite såhär presenter typ, eller så här, små grejer. Och jag tänkte visa det, för att det är väldigt bra grejer om de här. Jag tänkte börja med de här hörlurarna, som är verkligen alltså så otroligt bra och så snygga. Det är liksom, jag har aldrig sett såna här hörlurar innan. Det här är då trä, som det här är så handgjort då. Så det finns liksom bara ett exemplar av just det här, liksom, vad ska man säga, designen. Min bror har också såna här. Och han har typ något helt, det är typ runt på hans här och så är det streck här. Det är lite roligt, för då vet vi alltid vem som är vem, så lite sådär. Men de är så bra, man fick med två såna här, för jag är så lätt för att göra sönder såna här. Så det var jättebra. Jag som sagt skitsnygga, det är såna lite träaktigt på de här, oj, på de här också. Vilket är jättesnyggt och det matchar. Och jag älskar att de inte är så här plastiga eller så här för lätta, utan de är liksom, man känner att de är liksom bra gjorda. Det här är verkligen min typ av hörlurar. Jag kan länka dem här nere om ni vill se. Jag tror de har såna, vad heter det, snäckor också. Om man inte vill ha såna här stora, men jag tycker själv det är som liksom när, alltså ljudet bara stängs in, så är det så här bra bas och allting. Ja, jag älskar såna här hörlurar. Det var det första jag tänkte säga bara. Men det är dem. Sen vet jag inte om vi ska börja från Nelly eller det jag fick av min mamma. Vi kan börja med det jag fick av min mamma. Det var en body cream från Happiness Is. Jag har aldrig hört det här märket. Det var bara en sån här typ så här allting affär som hon köpte den i, så jag vet inte riktigt vart, men det var nog ingen så här speciell, utan bara en vanlig god body cream. Sen fanns det Elf i den butiken, så hon köpte två foundations till mig. Jag tror det är, eller en annan, jag tror det är samma färg. Ja, det är det. Två stycken nude. Det är Elf Tint Moisturizer. Jag har alltid velat prova den, så det var så kul att hon hittade dem. Sen fick jag såna här vanliga makeup removal wipes. Och det är, nu ska jag vara så ärlig, alltså så många olika såna här jag har provat. Så många, alltså vi har ju sånt som inte orkar gå upp på toan och ta bort sminket typ så här. Jag vill ha såna här vid min säng typ. Och det här är de bästa jag har provat. För jag har väldigt såhär, jag är inte riktigt känslig, men den är lätt för att reagera till mycket. Och då har jag tyckt de andra jag har använt har bara förstört min hy. Den har verkligen, gud, jag har typ fått finnar av de där olika. För att använda typ fyra stycken för att ens liksom få bort lite av sminket typ. Man fick aldrig bort allt av sminket. Denna däremot, det här är så mjuka. De är så mjuka, ni fattar inte. Och det gör inte, alltså det är inte svårt att ta bort ögonsminket. Det här är i alla fall, enligt mig, de bästa. Det här är från Depend. Jag har aldrig sett de här innan. Men det här är i alla fall mina nya jag alltid kommer att köpa. Jag tror inte de är så dyra heller. Men jag rekommenderar stort om ni har lite såhär småkänslig hy som reagerar på mycket och sånt. Och är lite såhär lata och inte orkar gå upp på toan och ta bort sminket. Så finns såna här. Nu ska vi börja med Nelly-grejerna. Och Nelly is my only place. Det är typ det jag alltid beställer från. Jag tänkte börja med den här tröjan jag har på mig, en Ralph Lauren. De har precis börjat med det nu på Nelly, så jag blev jätteglad. Så självklart beställde jag en. Den är mörkblå. Hur skön som helst. Jag har använt den här nu typ i 3 dagar. Jag måste tvätta den snart alltså, men jag lever i just denna just nu. Sen har vi en från Morris. Jag har aldrig köpt någonting från Morris, eller alltså från deras märke. En sån mjuk tröja. Lady Morris. Även en favorit är de här Nike-skorna. Jag vill ha såna här hur länge som helst. Och jag var kär liksom nu, så bara nej, så bara nu, så bara nej, typ såhär. Men nu hittade jag verkligen såna jag ville ha i den här färgen. Och det här neongula, eller gröna kanske man säger, jag vet inte. Jag tyckte de var jättefina. Sen är det två klänningar. Jag har en grå skräll. Och det här är sån, den är tight. Och så är det en dragkedja här.
De är otroligt skön. Det är en sån här vardag, men man kan använda det till liksom snygg också. Den är rätt lång för mig och det är inget som jag kan liksom jag brukar ibland sy upp mina kläder eftersom jag är väldigt kort och liten. Men nu är det en dragkedja här, så jag är så här, det kanske blir, alltså den var jättefin, men för mig, jag brukar inte ha så långa. Men på något sätt så är det är väldigt fint. Jag tror det kan bli alltså jättesnyggt sen på sommaren att ha en sån så här, utan länge så, utan bara den som går rätt långt ner. Lite som en långklänning. Eller lång och, ja, inte jättelång så alltså, men. Och sen bara ett par typ Nike-skor till. Det är typ min stil. Så det kan nog bli jättesnyggt. Sen köpte jag en väldigt somrig klänning. Och ni bara, what? Now? Seriously? Vilma? Men jag kände så här att varje gång jag ska köpa sommarklänningar så finns de aldrig i min storlek. Och jag tycker aldrig att... Det är liksom så här, de klänningarna... Jag vet inte hur man ska förklara, men... Jag tycker att typ alla har, när det kommer såhär, nu kommer sommarklänningarna, då tycker jag att alla har samma. Då tänkte jag att om jag köper nu så kanske de här hinner försvinna innan, typ såhär. Eller så blir den här jättestor, jag vet inte. Men jag tyckte den var i alla fall jättefin. Så här spets. Och så. Alltså det var lite mer såhär spontant köp. Kan nog bli fint till mycket. Jag älskar ju klänningar som ni vet, så att... Ja, det var därför jag köpte. Sen har jag ju en ny klocka som ni vet från Daniel Wellington. Som jag typ dör för. Och det här är inte från Nelly då, utan det här är från Daniel Wellington. Nu är allt från Nelly visat. I alla fall, sån här som jättemånga har. Men whatever, det är typ snyggaste klockan ever. Som jag också, jag har så många klockor just nu. Eller, ja, så många jag har. Oj, var jag 7 stycken eller någonting. Men det här är helt klart min favorit. Det kan jag också länka i beskrivningen. Sen så kände jag att det är vår och jag behövde en vårjacka. För jag köpte ingen förra året och ingen förra året innan det. Det var 2 år sedan jag köpte en vårjacka, så jag tänkte att nu är det inne med kapper. Och jag älskar, jag har alltid älskat kapper. Men jag tyckte att jag ser lite väldigt liksom, jag vet inte. Jag har inte riktigt så här vågat använda det riktigt. Men nu när det ändå var populärt så kände jag så här: jo, nu ska jag jäkla mig köpa den. Och det blev en lila såhär från Only. Jag beställde den inte på Onlys hemsida. Det var typ på varsida. Jag kan länka det här nere också. Det var inget så här. Alltså jag bara hittade den. Det fanns en kvar och det var denna. Så jag bara, ja. Alltså i min storlek så. Men annars så finns det säkert på Onlys hemsida. Det är allt jag har köpt. Det blev lite mycket, men jag har känt att jag liksom sparat ihop lite nu till att jag skulle kunna få shoppa lite. Och det har jag gjort nu, tyckte jag att... Well, jag köper sånt jag behöver liksom. Som sagt, jag har länkat dessa snyggingar i... beskrivningen, så ska jag försöka hitta den hemsidan där jag köpte kappan också, så ni vet det. Och ja, det är typ det. Men just det, som sagt med kappan där, att jag köpte liksom sista när jag köpte den. Men jag ska försöka hitta typ någon annan kanske hemsida ni kan köpa den på. Eller någon liknande eller någonting. Men jag ska i alla fall länka den sidan jag köpte den på, så får ni i alla fall se vilken sida det var. Så kanske de köper in nya eller någonting. I don't know. I alla fall, hoppas verkligen ni gillade denna video. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Hej.